Ikväll sitter säkert hundratusentals unga tjejer i tonåren och tittar på Melodifestivalen. Är du en av dem? Då vill jag att du lyssnar extra noga nu. För den här låten är till dig. Hoppas att du gillade klippet. Om du inte vill missa något kan du prenumerera på vår kanal.